Kriget i Ukraina fortsätter och är nu inne på sin fjärde månad. Ukrainas president Volodymyr Zelensky säger att den ryska offensiven i Donbass i östra Ukraina har intensifierats, men att man inte är beredd att ge upp området. Як це передбачалося? Дуже важка ситуація. Окупанти намагаються хоча б на 100 днів війни досягнути тих цілей, які сподівалися реалізувати вже за перші дні після 24-го. Тому вони зосередили на Донбасі максимум артилерії, максимум резервів. Там і ракетні удари, і авіація, все. Захищаємо нашу землю так, як це дозволяє наявний на сьогодні оборонний ресурс. Робимо все для того, щоб посилити його, і ми посилимо. Якщо окупанти думають, що Лиман і Сєвєродонецьк будуть їхніми, то вони помиляються. Донбас буде український, тому що це ми, це наша сутність. Ryssland uppgav under lördagen att de nu tagit full kontroll över staden Lyman i Donetsk, som är en liten stad men som sägs vara strategiskt viktig i kriget. De ryska styrkorna är nu även nära att omringa den större staden Severodonetsk i Luhansk, som beskrivs som en nyckelstad. Ryska soldater ska redan befinna sig i delar av staden och de ukrainska soldaterna kan komma att behöva fly, det här uppger Luhansk guvernör för BBC. Severodonetsk är en av de två sista städerna i Luhansk som fortfarande kontrolleras av Ukraina. Samtidigt som Ryssland tar allt mer mark i östra Ukraina kommer nu uppgifter om att de inte gett upp kampen om Kiev. Enligt den ryska oberoende tidningen Medusa planerar Putin att åter försöka erövra huvudstaden. Det var i början av kriget som Ryssland drog sig ur Kiev efter att ha misslyckats med att ta över staden. Men nu när de ryska styrkorna avancerar i Donbassregionen har tongångarna i Kreml ändrats. En tro om att vinna kriget och att åter inta Kiev har väckts. Det här uppger alltså flera källor i Kreml för Medusa. Och med det så sätter vi punkt för den här sändningen. Det senaste om kriget i Ukraina hittar ni som vanligt i vår live-rapportering på vår sajt aftonbladet.se. Tack så länge.